in i den kameran då, att vi vill ha första tävlingsmanualen. Då tar vi första tävlingsmanualen! Lakans rulle. En mumie var i det gamla Egypten ett lik som lindats in i linne. Detta för att få en säker passage till dödsriket. I denna utmaning gäller det för en tävlande att själv rulla in sig i 5 stycken lakan och sen försöka skaka sig loss. Om den tävlande lyckas frigöra sig från alla lakan inom en minut får denne en säker passage till nästa nivå. Misslyckande med att slutföra uppgiften på 60 sekunder kan leda till eliminering. Då så Tobias, du har 5 lakan och 1 minut. Tävlingen börjar om 3, 2, 1. Nu ska vi se om han har någon nytta av sin längd här. Oj! Redan första lakanet in, ett andra. Han får ju ta det lite lugnt här, annars kan han bli väldigt yr. Jag tror att han börjar bli lite yr nu. Han ligger bra till i tid. Sista lakanet är upprullat. Nu ska han komma loss också. Man ser att han är lite yr. Ja! Ja! Nivå 1 lyckades. Yes! Tobias! Malin! Stiligt! Oj, oj, oj. Hur kändes det där? Fantastiskt! Så otroligt bra. Du, titta på hur bra det här var. Ja, oj, vad hände där? Snyggt var det ju.